Nu ska vi göra så här. Nu ska jag utgå lite grann ifrån det vi pratade om och vi ska gå vidare i det här. Hoppas att ni ser. Det här är en annons som är. Vi kan börja med det jag pratade om lite grann i förmiddags. Det vill säga skiftledare på busfabriken. Men när det sedan bläddrar ner lite grann några rader så ser man restaurangbiträde. Och om vi fortsätter vi neråt så ser vi också att kvalifikationer, arbetslivserfarenhet, meriterande restaurangbiträde. Det vill säga att den översta rubriken säger egentligen inte alls sanningen. Utan det kommer lite längre ner. Det vill säga att de saknar, eller de söker ett restaurangbiträde, de saknar det också i fred. Och så står det lite grann det här, ja, om jobbet, tycker man jobbar i högt tempo och så vidare. Det pratar vi om i förmiddags, det här med vad tolkar vi i orden och vad är det vi ser? Vad är högt tempo? You tell me. Jag har ingen aning om, jag vet vad är högt tempo för mig och vad är högt tempo för dem? Ingen aning. Ta er egen tolkning på det. Det är liksom mitt råd, det var vi nämnde om i förmiddags också. Sitt inte och fundera på vad vill de då? Vad tycker de är högt tempo? Du vet inte, så du kan bara använda din tolkning när du skickar in en ansökan. Eller hur? Så är det. Jag har likadant det här med självgående, flexibel, strukturerad och så vidare. Vad är det? Det vet du inte. Men du kan berätta din tolkning på vad det är i din ansökan. Där du kan skriva att ja, men jag är... Och skriv då inte bara att det är strukturerat, utan skriv då utifrån mer din tolkning över vad är strukturerat för dig. Jo, jag ser till att vara noga med att ha saker på sin plats. Jag strävar efter att det är den ordningen och den ledningen. Och jag brukar oftast vara duktig på att ta i rätt ordning. Och blir det så att det blir någonting som måste prioriteras undan så vet jag att jag kommer dit i alla fall. För jag har en struktur, en ordning och kör det här. På något sätt berätta vad det är. För många gånger när man istället för att sitta och fundera på vad de vill eller bara copy-paste vilka en del gör. Ja, men jag ska skriva vad de vill ha. Ja, men då kan jag säga om det här är strukturerat. Bra. Du kommer på intervjun och så frågar de vad är strukturerat för dig? Då kan du inte sitta ordning typ utan skriv i vissa fall en rad struktur för dig eller hänvisa till något annat jobb du hade där det också var väldigt strukturerat men bara så att du vet att det här är det för mig så du kan svara på det antingen på skrift eller vid en intervju. Nåväl, ja. Nu är det ju så här, det vi var inne på också tidigare, jag minns inte vem det var som sa det då, men det var det här att åh, det här verkar jättebra, den här annonsen. Herre, oh, men det är ju Uppsala, typiskt. Jag bor ju inte i Uppsala. Hade det varit där jag bodde så, ja, då hade det varit mycket bättre. Och då vill jag också slå ett slag för det här. Okej, du tycker den här busfabriken verkar vara en bra arbetsplats. Men varför inte gå in på deras hemsida och titta? Varför inte gå in och kolla då på hemsidan som är busfabriken och se efter, okej, finns de på några fler ställen? Det vill säga att man nöjer sig inte bara med annonsen, utan vi tittar vidare. Titta, vilken fin vi har här. Eller hur? Ja, jag kan till och med välja staden. Helt plötsligt ser du här på busfabriken att de finns i Karlskrona, Malmö, Norrköping och Uppsala. All right, men de kanske söker folk i Malmö då. Det där bor jag. Eller i Norrköping som bor nära där jag är. Det vill säga att de kan gå dit och titta efter och se, all right, där finns de också. Då kan jag söka dit, för det här verkar vara ett bra ställe. Och när vi då... Och det här kan även vara på sociala medier. Nu tar jag en hemsida här, va? Men vi tar som sociala medier också. Och sen säger man så här att aha, nej, vad typiskt då. Jag som inte bor där liksom. Jag bor ju inte alls där. Jag bor ju liksom i Värnamo här. Det här går ju inte.
Men om jag nu bläddrar ner en bit som jag har gjort nu då, som du ser. Och i slutet här så har de någonting som heter jobba hos oss. Och om jag vet vilka jobb som finns. Ja, vet du. Vad händer om vi klickar där? Då säger man att man ska naturligtvis jobba på här på busfabriken. Det är ett växande företag och så vidare. Och sen ser man här lite grann här nere. Då står det här att nytt lekland öppnar till påsk i Vänersborg. Men du, där bor ju jag. Härligt, de söker folk. Och så står det tillföljande tjänster. Och här har vi jobb i Vänersborg. Om vi då skulle trycka på skiftledare här då. Som vi nu vet att vi vet ju inte vad som säger vad skiftledare är, om det är det eller inte. Så ser man ju här att öppnar nytt lekland april 2022 i Vänersborg. Och så att de söker folk. Det vill säga, även om hittar ni någonting, alltså en annons, det här med tipset, om ni hittar en annons som ni tycker att wow, den där, det här verkar vara ett bra företag, eller det här annonsen tycker jag verkar bra. Så kolla upp företaget då. Titta vidare på hemsidan. För det kan ju faktiskt finnas jobb. Andra jobb på annan ort eller vad det nu är. Närmare där ni bor. Och det är ju synd att missa en sån grej. Bara för att man läste den första annonsen. Drar efter annan och gör en konstpaus. Som sagt, om det är någon som vill säga något så får du chansen att säga det nu. För sen fortsätter jag prata och det blir svårt. Där. Ja. Så. Och det, så här är det också naturligtvis om vi tittar på sociala medier så kan du lägga ut. Jag tänker lägga ut ett annat exempel också på det här, vad som är liksom skillnaden. Mikroteams. Och går vi då in och tittar på det här, jag ska byta bild. Jag tror att man är lite förberedd här va. Och nu ska vi ta och prata om ett ganska stort företag. Det heter Hennes & Mauritz. Bara som ett exempel. Och går jag in på Hennes & Mauritz på deras hemsida. Och vi tar som ett, eller vi tar här. Vi tar ett exempel. Om jag går in. Jag säger att jag bor i Örebro. Vi tar som ett exempel. Jag går in på Platsbanken. Jag söker på Hennes & Mauritz i Örebro. För jag vill jobba på Hennes & Mauritz. Det är liksom mitt ställe. Liksom. Jag gillar deras kläder och allt det där upplägget. Det är liksom min grej. Jag söker på Hennes & Mauritz. All right. Jag får upp de här. Det är alltså 6 stycken annonser. Och det är Nordic Wellbest. Det är SHSAB städare och så vidare. Men det var inte mycket till Hennes & Mauritz här va? I flöj. Det är det vi sviker va? All right. Men vad händer om jag går in på Hennes & Mauritz hemsida då? Går in på Hennes & Mauritz hemsida och söker där på lediga jobb. Men titta, titta. Det finns ju 3 stycken där. De söker ju 3 stycken. Store Manager, Resurs och In-Store Commercial Manager. Det låter vackert där tycker jag. Nu ska vi också ta den här biten, vad jag vill ta med er. Det är det här, ibland kan det vara lite avskräckande. Säga att, vadå engelska? Jag söker ju Örebro, vad är det för engelska? Men det finns företag, till exempel Hennes & Mauritz, som liksom har det som grej att de söker annonser och så vidare på engelska. Den kan det se lite fånigt ut. Men det står att sök lediga jobb på Hennes & Mauritz. Och sen står det på engelska. Alla annonser. Fine. Men i alla fall. De lägger in det så. Och om vi fortsätter här nu. Så säger man så här. Aha, men det här är ju ingenting för mig. Jag vill bibliotekbiträde. Eller jag vill jobba i butiken. Ja. Okej.
Vi går in och tittar på resurs där i Örebro. Här har vi resursen i Örebro. Och jag vet inte om det går att scrolla och se om man kan förstora den här bilden kanske. Den syns kanske liten för en del, va? Återigen, det är fortfarande... Ta bort den här intresset här. Det står resurs Örebro. Lite lustigt med en svensk överskrift, men i alla fall. Så står det på engelska. Och det lustiga är att om jag går in och läser vad en resurs i Hennes & Mauritz ska göra, så är det bara butik. Det står väldigt snyggt inskrivet. Det här hade inte kommit fram eller setts om inte hade gått in på Hennes & Mauritz hemsida. Och så vart ska jag skicka in det. Och det är intressant att det här också. Det står ju på engelska här, allting. Men det står inte här i deras annons att du måste svara på engelska eller ansöka på engelska. Det står inte. CV och personligt brev. Yes. Men inget mer. Så tipset också där. Upp. Använd inte bara Platsbanken då, som jag hade som ett exempel. Utan går in och kolla upp, vad finns det för någonting? Hur ser det ut på hemsidan? Har de lagt ut något? Hur många gånger det finns många företag, alla på de stora företagen, som faktiskt kör det via hemsidan. Det som jag vet att det är förvånansvärt. Många butiker, till exempel köpcentret här, vi är så här i norr om Sundsvall, där det finns... Där du kan gå in en alltså bara en vecka, vanlig vecka så där, så kan du se att det finns en lapp uppsatt på ena skyltfönstret i en av butiken. Så här, du vet, alltså medarbetare sökes. Jag har satt upp en enkel simpel lapp. Av den anledningen att de vill ha personer som känner till företaget och som är intresserad av företaget. Och de som är intresserade av den här butiken, de kommer troligtvis dit också då. Och då ser de lappen och då kan de söka. Och det är samma sak för Hennes & Mauritz använder också hemsidan. Ja, därför är vi intresserade av att jobba där, då går du in och söker det själv. När vi ändå är inne på det här med lite tips och grejer. Så brukar vi säga det här att det är alltid bra att spara annonser. För det stod ju längst ner här också då, att du kunde faktiskt få en mailadress till exempel här, va. Ibland kan det även stå namn eller att det står vad heter det, ett telefonnummer. Och nu ska du få ett tips från coachen här hur du kan göra. Och det är om du högerklickar i bilden så har du den här skriv ut. Ja, jag har ingen skrivare. Ja, men vänta nu. På de flesta datorer idag, nu är jag på datorer, då är det inte på telefon, men på datorer. Antingen kan du göra en print screen. Det kan du göra. Du vet, du har en sån tangent på de flesta. Va? Så det är en bild. Så du kan inte ha en bild på annonsen eller på namnet. Ett smart sätt då är att du tar en bild på annonsen då, eller på skärmbild, och så sparar du det. Alltså namnger det som HM Resurs Örebro. Så att du kommer ihåg det. Va? Så att du har det sparat med ett namn. Så det är inte bara att ta en print screen och inte slägga undan. Och sen står du där och så har du alla på image 11573, 11579, 113, alltså
bara namnet och du får leta igen det. Utan print screen, spara. Eller det andra alternativet här, du skriver skriv ut. Och sen brukar det finnas på jag vågar inte svära på alla datorer, men på de jag har sett i alla fall, så har man här uppe i hörnet där du väljer skrivare, så finns det någonting som heter spara som PDF. Eller Microsoft Print to PDF kan det också stå, eller vad det nu är. Va? Det vill säga att du kan spara det i PDF-format. Jag vågar inte lova att det kan vara så att du måste ladda ner typ Adobe Reader eller någon PDF-läsare först. Men det är ett bra tips att du kan spara det i ett PDF-format på din dator och ha kvar uppgifter och vad det står. Så du har ju det den dagen du kommer sedan till din intervju. Eller använd programmet Klippbortlista. Då kan man klippa ut det kontaktet. Ja, det går också göra. Men bara det här att på något sätt, om du gör det och tar en bild, du kan göra på telefon också att man gör sådär då. Vad heter det då? Ta en bild på vad du har på skärmen, så en skärmdubb och spara, så att om möjligt det där. Men det är alltid bra att ha kvar det. Jag gjorde det felet själv en gång när jag höll på att söka jobb som mest här. Och jag blev kallad på en intervju och det här var på ett jobb för Circle K. Och jag hade inte kvar annonsen, alltså jag hade sökt för jag vet inte hur många månader innan. Så jag hade kastat allt, jag hade ingenting kvar. De kallade mig på en intervju och jag visste inte vad det var för jobb jag hade sökt. Jag minns inte vem jag skulle träffa. Jag hade ingen koll alls. Vad var det för intervju jag skulle gå på? Och det var en katastrof till intervju. Jag har inget bättre ord för att säga. En ren och skär katastrof. Men efter det så var jag väldigt noga med att spara alla annonser tills det att jag hade fått svar. Alternativt vänta typ ett halvår tills jag vet att men nu är det kört i alla fall. Och då kan jag kasta den. Att kroppen bara tänker på det än idag. Liksom just hur, för det blev inget bra. Det blev inte alls bra. Jag vill bara kolla om inte någon som skriver chatten. Jag får hjälpa mig att hålla koll på det annars. Som den som skriver där. Eftersom jag inte riktigt har 100% koll. Så. Och vad är mer är det som jag är lite grann ute för just det här nya tipsen om att söka en annons och söka lite grann det här med hitta andra annonser i företaget. Det är därför att jag är lite motvalls, får jag säga så, mot för vad många andra säger, för att om du istället för att hålla på leta annonsen och så hittar han in där och säger åh, den här annonsen säger att de söker det här, vad bra, nu ska jag skriva mitt CV, nu ska jag skriva om mitt personliga brev för att den ska se likadan ut som det står i annonsen. Och då kan jag fundera på det, ja men varför då? Alltså vad är det som gör, eftersom vi inte vet hur man ska tolka det där, eftersom de säger att du ska vara flexibel och ha många bollar i luften. Så vet vi inte vad vill de egentligen, alltså vad menar de med det? Är det bättre då att ni att ha liksom någon typ och hitta den här annonsen där ni verkligen känner att ja men du, den där annonsen gillar jag. Den där skulle passa mig skitbra. Och ta den. Och jag vet, diskussionen har varit förut. Det finns ett press och ett tryck på er som arbetssökande att ni ska ett visst antal jobb ska ni söka. Jag vet. Men nu pratar jag nu om de här som ni verkligen vill ha. Jag vet också att det finns en del av er som känner att de måste söka för att ni behöver göra det. Men just den här biten att göra det. Om man skriver att jag är bra på att ha många saker i luften samtidigt och hålla koll på det. Om jag har bra snurr på det för jag är duktig och antecknar. Men ha det. Behåll då den biten. För jag slår vad om att det finns annonser där ute som passar just det som är ni.
Det vill säga det ni tycker är bra eller det ni är bra på. Och jag vill jag tänker, nu tänker jag ta lite grann lite mer tips här, och nu tänker jag gå till min gamla beprövade härliga whiteboard som en del av er känner till. Jag har skrivit några saker redan. Dels det med företagets hemsida och kolla upp om andra jobb på företaget. Det är ett bra tips. En annat bra tips är det här att om ni ser ett bra jobb som ni ser att wow, det här skulle jag vilja ha. Det som de nu kallar för merchandiser. Ja, men då är det väl enkelt. Då kan ni ju söka alltså på titeln eller söka på jobbet. Jag kan skriva upp det. Söka på titel, ja, eller inriktning kan vi kalla för beroende på vad man har någonting, va. Det är också en grej att göra. Och just den här biten för att försöka se att, för vi pratade om det tidigare, det här att man ska ju brinna för eller du ska vara entusiastisk för jobbet eller känna det här. Och väldigt många som ni såg, eller som vi tittar på i alla fall, så var det inte så jättestupsäkert vad de sökte, va? Det går att tolka på saker och ting. Så jag skulle en liten rekommendation där, att ta fram, alltså, vad ska man säga? Jag skriver ta fram, jag har inget bättre ord, eller skriv ner då, kan jag också säga, vilken ni är i er profil, alltså det här är jag. Och så utifrån där då, alltså se efter, ja men hur ser det ut? Har vi något jobb? Eller finns det någon annons ute som passar, som verkar känner till, ja men du, de här eftersöker precis där jag är. Försöker du ett jobb där du känner att den där är någon som pratar till mig. Då kommer du göra en sökning med mer entusiasm och med mer vilja än andra. Och det kommer att synas i sökningen. Jag skriver här också. Hitta din annons. Om vi i något situationstecken så är det ju det här att den som passar er ypperligt. Sen är det ändå naturligtvis fler som söker. Så är det. Men i alla fall, det kommer jag känna. Och om vi ska fortsätta runt den här biten, om vi ska titta på just det här med jobbsök och så vidare. Det nämnde vi lite grann här förmiddags när vi hade det öppna forumet över det här att men det finns ju 47 000 olika jobbsökarsajter och jag är med där och jag får massa tips på, alltså jobbsökartips från den ena och den andra och den tredje och den fjärde, och de stämmer inte överens i alla fall. Och det är lite grann det som jag gjorde när jag visade förut, som ni minns, när jag gjorde en sökning på Hennes och Maurits på Platsbanken och fick upp massa andra jobb som man liksom inte ser. Vad har vi alarm med att göra med Hennes och Maurits? Liksom, vadå? Va? Vem? Varför? Ibland kan det bli så, för det här med sökmotorer och sånt är ju liksom lite si och så. Och ta det till exempel, man fick upp ett bolag som heter SHOS AB. Ja, det här ett-tecknet då, som var den hög på. Och då kan det bli så här att även om man lägger in och att ja, men jag söker de här jobben och lägger in det som en bevakning, så kan det få helt tokiga jobb. För att det råkar vara ett ord i annonsen som stämmer överens vad ni skrev. Så ett tips för mig, om inte ni vill drunkna i allt det här. Det är att välja ut några jobbsökarsajter. Eller jobbsökarsajter. Ja, sidor. Vi tar använda så här. Sidor. Och använd er om dem. För om vi hårdrar det här, så de flesta av de här jobbsökarsidorna, så är det väldigt många som har samma jobb. Och det jag också väljer ut det här också. Jag kan också lägga in den här, eller, och så skriver jag här vad man kallar, jag minns inte vad det heter, nyhetsbrev eller vad säger man, bevakning, jag så heter det, jag kallar det för bevakning.
Det vill säga att de hör av sig, de skickar mejl att nu har det här kommit upp. Men samma sak igen, du kan också naturligtvis, jag skriver ut här, välj ut intressanta företag. Deras hemsidor, många av dem har också sådana här bevakningar, man kan prenumerera på nyhetsmail eller någonting sånt, va? Och gör samma sak här, bevaka. Till exempel då, så att varje gång händer som AUS petar upp en nytt yrke, ding, då får du signalen. Om jag vet inte vad som är intressanta företag, ja men läs några annonser då. Vilka tycker du ser bra ut? Ja men är det som alls att säga, nej det var på engelska, det var inte alls intressant. Jag måste tycka att Kappa är intressant, mycket mer intressant än annonser. Ja men vad bra. Bevaka Kappa då. Och jag skriver hemsidor på, därför att det finns, det är lite olika det här på vad det är. Men tittar man på klädföretagen så alltså väldigt mycket Facebook-sidorna på de företagen, där är mer inriktat på att de ska berätta att de har rea här eller kommer med den nya kollektionen hit eller dit. Det är inte så ofta att de alltid slänger ut jobb där. Men ni kan ju kolla. Men välj ut intressanta företag och bevaka dem via sociala medier eller hemsida eller någonting. Och välj ut några jobbsökarsidor så ni slipper få 4 mejl om samma jobb liksom. Min rekommendation naturligtvis är att välja ut och naturligtvis de jobbsökarsidor som ni tycker att ja, men de här gillar jag. Det finns roligt många. Jag tänker inte gå in på hur många det finns eller vilken som är bäst utan checka av. Och hur ska jag checka av det? Det finns så himla många. Ja men gör en test då. Vi ska bara göra som den här, va? Man ska bara ta som ett exempel jobbsökarsajter. Varför inte gå in på varje på några sådana här jobbsökarsidor och så skriver ni in er ort. Bara gör en sån test. Går in dit och så skriver ni er ort. Ni går in på jobbsafari, skriver Örebro, enter. Hur mycket får jag upp? Det här är många. Är de relevanta? Ja, där. Okej. Okay. Eller du kanske skriver Örebro administration kan vi ta då, för att minska ner. Du får upp så här mycket. Du går in på Worky, gör samma sak. Du går in på Platsbanken, gör samma sak. Så tittar du, okej, vad får jag upp för något? Men vänta nu, de här jobbland där, då fick jag ju bara 3 annonser, men jag fick 10 på de andra. Ja, då skippar jag jobbland, då tar jag de andra 3 istället. Så jag ger det som ett litet tips här då. Att sök på ort och eller bransch. Yrke. Per sida skriver jag. Alltså site. Kanske bättre. Jag ska skriva site istället. Det blir lite svengelska här då, men då får vi leva med det då. Kan liksom bara en sån sak, alltså sålla ut vad är det bra för mig. För det kan ju faktiskt vara som så att om vissa hemsidor är bättre, eller jobbsökarsidor är bättre än andra på orterna beroende på vart de ligger geografiskt och sina saker också. Det kan skilja sig. Jag kan även slå ett slag på det här med jobbsökarsajten att det finns också de som är nischade mot en viss bransch. Och det är också en sån här sak som inte ska glömmas bort. Och återigen, vill man ha tag på en sån, ett enkelt sätt, det är naturligtvis att googla. Om du söker jobb inom skogen, till exempel. Jobb inom skogen. Och så enter. Och så kommer det upp. Ja men titta. Det finns ju faktiskt en sida som heter grönajobb.se. Wow, det visste jag inte. Och där har man då helt plötsligt en jobbsökarsajt som är nischad mot den bransch jag är intresserad av. Bara för att hitta min kanal in.
Gör en liten kompaus igen här och se om det. Nej, det är lugnt, tyst. Inga reaktioner att köra. Och det gäller också så här. Så där har vi ett antal. Bara för att hitta. Kan jag skriva det här också förresten. Så. Googla. I svensk ord. Så. Om vi nu ska fortsätta det här. Jag kan skriva mycket på den här listan. Jag vet inte. Om vi ska gå vidare på det här. Och titta lite mer rent på ansökan nu då. Bara lite sådana saker. Och nu finns det ju det här en möjlighet. Att det jag säger här har ni hört av andra som har sagt. Kanske hört flera gånger också. Och ni får liksom sålla lite grann här hur mycket ni vill lyssna. Men ni ska få lite några små saker som jag brukar alltid prata om. När det gäller ansökningar. Och det ena. Tar en annan färg bara för att visa att vi är annat. Det ena, och det här är en typisk sak som jag brukar upptäcka, det är döp din ansökan i ditt namn. Det vill säga att ska du döpa, har du gjort ett CV, så kallar det då inte för CV2 eller CV2022 eller CV-1 eller mitt CV eller någonting sånt. Utan kallar det då för ditt namn. Jag vet, Stefan Nilsson CV. Ja, och sen har du Stefan Nilsson personligt brev. Ja. Så döp din ansökan till ditt namn. Och så ska jag göra en liten streck och säga så här. Och sen, om du vill, så kan du byta namnet efter du har skickat in det. Det vill säga, när jag sökte jobb som mest, jag var långtidsarbetslös mellan 2006 och 2009. Jag skriver själv bara, efter att du skickat in. Så var det så här att jag ville ju naturligtvis ha koll på alla ansökningar jag gjorde. Jag kallade dem, det blev Stefan Nilsson CV, Stefan Nilsson personligt brev. Och så skickade jag det. När jag hade skickat det sen, för jag hade ju riktat mig mot ett företag då. Jag var nog. För jag var noga att skriva i mina ansökningar att jag riktade mig mot företaget. Sen hade jag inte ändrat mycket alls i mitt CV annars. Men jag hade i alla fall skrivit att jag riktade mig mot företaget. Sen när jag hade skickat det. Då sparade jag den på min dator. Som Stefan Nilsson CV. Elteknik. De såg inte att jag hade skrivit den. Men jag hade sparat den. Så då hade jag sparat eller Stefan Nilsson då. Som det stod personligt brev. Elteknik. Så då hade jag sparat den ansökan jag hade skickat in till Elteknik. Oftast var det bara personliga brevet jag behövde byta namn på. Eftersom mitt CV låg kvar. För jag var lite grann av den här insikten. Att jag har gjort det här. Det här är min bakgrund. Punkt. Sen, det var liksom inte mycket mer att skriva om. Men sen döpte jag namnet bara för att hålla koll. Bara för att det ska se lite proffsigare ut. Då. Och varför jag säger namnet först också. För att om de får in alla CV:n då. Alla ansökningar med dem. Och sen vet ju inte. Sparar de alla CV:na eller inte? Sparar de alla CV:na, då tycker man oftast spara som direkt ifrån. Och så sparar du det på en mapp. Och det är mycket enklare att hitta Stefan Nilssons CV. Och med mitt namn först. Än att hitta CV Stefan Nilsson. För du har 40 andra som skrev CV 2. CV 2020. 2022 mina. Eller CV Oscar Persson. Eller CV. Jag vet vad det blir annat att hitta. Så man liksom bara fått visa att här är mitt. Okej. Okay. Den andra som vi ska ta i det här som ett topptips. Jag säger topptips naturligtvis som jag säger. Men en annan sån tips som jag kan lägga det till er när ni gör det här, det är det här att vi ska försöka
Jo, att du vet, det här med att sticka ut lite grann. För oftast är det så här, vi får ju många gånger höra att man ska sticka ut genom att göra ett snyggt CV, ett snyggt personligt brev. Men hur ska ni sticka ut för att de ska öppna det där snygga CV:et då? Har ni tänkt på den? Hur ska ni göra för att skicka in så de öppnar och tittar på det, va? Jag vill slå ett slag för några saker. Det ena, det är att ni ska verkligen kolla vilket namn som står i ämnet från när ni skickar ett sms eller ett mejl. Om ni skickar ett mejl till någon, vad kommer upp för namn då? Alltså kolla upp vilket namn du skickar i. Alla helst om det är så att du har snott ihop, att du har om du startar ett Gmail, va? Och skulle jag starta ett Gmail här och så vill jag ha ett namn, mitt namn, så kommer jag inte kunna få heta stefannilsson@gmail.com, för det är en massa andra som har det, utan det blir någonting antingen stefannilsson35439@gmail.com. Och jag vill inte att när jag skickar min ansökan ska inte stå från stefannilsson33459, utan det ska stå mitt namn bara. Och oftast är det så att dels kan ni kolla den när du skickar det till någon. Och annars då, det brukar vara enkelt justera det här namnet när du loggar in på ert konto. Det vill säga, har ni Gmail, då loggar ni in på Gmail och så kollar ni där under inställningar. Vad står det för namn på mig under min adress? Vad kallas det för? Genom att logga in på, vad kallas det för? Webmail heter det, va? Att skriva webmail i det. Oftast där det tittar. Jag kan tänka mig den stackars grabben som hade byggare Bob som e-postadress. Byggare Bob, jag tror det var ett hotmail också. Jag fick förklara för honom att du måste byta namn. Så. Om inte du byter namn på byggare Bob, om inte du vill byta mailadressen, så gå i alla fall in och byta. Så att även om du bygger Bob, så är det, så ser de att det är ifrån Fredrik Olsson. Och det finns en annan anledning till varför också, att om ni skickar iväg ett mejl och det inte har en bra namn, så finns en risk att det hamnar i skräpposten också. För då känner postprogrammen av det där och säger att det här känns oseriöst. Det här är säkert skräppost. Pjuff, och sen är det skräpkorgen. Därför är det också viktigt att kolla upp namnet. Så att det är riktigt vettigt namn. Så att det står ett namn där. Det är egentligen viktigare än adressen i sig. Va? För det går att ändra. En annan sak som jag vill ta upp när vi tar det här med att skicka in ansökningar. Det är någonting. Jag skulle vilja också slå ett slag för ämnesraden. Det vill säga. Vad ska man säga? En bra ämnesrad. För att ge oss bara. Okej. Vissa när du söker jobb så säger de att ja, men du ska ange referensnummer. Ansökan till referens bla bla bla. Okej, fine. Men om det inte står någonting sånt. Jag brukar säga det som ett exempel. En del när man liksom, jag hade ett. På mitt personliga brev. Så hade jag som rubrik. Erfaren coach med bred kompetens. Alltså man har som en vad heter det? Rubrik. Det är lite som sticker ut. Den rubriken kunde jag lägga in i ämnesraden. Det vill säga att bra, alltså att den är kopplad, kopplad mot handlingarna, ansökningshandlingarna. Eller någonting annat. Ansökningshandling. Ja, vad kan det? I alla fall.
Så att du kopplar den där, va? Eller om du istället vill, om du vill ha något annat, så kan du naturligtvis ha något, något som fångar uppmärksamhet. Här är den ni söker. Varför inte? Då lovar jag att då kommer de att titta på vad de har skickat till. Det sticker ut i det. Ja, men det kan vara lite för kaxigt också. Nej, visst. Fine. Men å andra sidan så kan man också säga om det är för kaxigt, varför kan man inte tro att det är tvärtom? Det kanske tycker att andra är för mesigt också, så blir nej. Det vet ni inte, va? Och det här är lite grann utifrån också. Jag vill liksom, jag är ju den här som förespråkar att man ska gå ur boxen, hitta på nytt, göra nytt, tänka nytt. Och har man då skickat in en massa ansökningar och skrivit söker här med tjänsten som, eller ansökan till, eller ansökan, bara ansökan eller vad någonting var, och inte hänt något, då är det dags att göra någonting annat. Då är det dags att hitta på någonting annat. En annan sak, om vi ska fortsätta, nu går jag här utifrån mailform, eftersom det oftast är det som det sker. Ibland så sker det via hemsidor och det är annat. Det går ju också där, för man kan alltid, nästan alltid, när ni söker jobb via en hemsida, så kan ni skriva några rader. Antingen att det kan vara copy-paste i ett personliga brev, eller också att ni kan skriva någonting. Och det går att sticka ut där som fångar uppmärksamheten. En annan sak som vi kan ta upp om det här, det är vad ni skriver i e-mailet. Och jag sa att vad heter det, att i e-mailet skriva lite grann, skriva som i ansökningen. Det vill säga ta med en rad. Skriva färdigt där först, har gjort ansökningen. Och vad har vi som ett exempel? Ja, det ena det är naturligtvis att skriva lite grann i ansökan. Den är också skrivet i ert personliga brev till exempel. Ja. Till exempel. Jag tittar och kommer på vad jag skrev för någonting på det där. Kunnig coach med stor social kompetens eller hög social kompetens. Ansöker nu om tjänsten som någonting sånt, va? Så antingen att man kan lägga in en del av texten. Eller du kan lägga in att bara lägga in en färg eller det till typsnitt. Om du nu har gjort så här att ni har gjort ett speciellt typsnitt. Ni har Dominican typsnitt som är lite ovanligt. Varför inte lägga in det typsnittet också då i mejlet då? Så att det är så, vad är det här? Så ser jag så, titta där, de har gjort samma där, snyggt. Eller ni har rubrikerna i blå text. Ja, varför inte lägga in en liten blå rubrik även i mejlet då? Bara för att visa till det här, nu har jag tänkt till det. Ungefär att man matchar byxorna och tröjan lite. Man vet bara. En annan sak som man kan göra också, och det är det som vi gör till exempel på Curnova. Har du en bild med i CV eller personliga brev, varför inte ha med den bilden också då, som till exempel längst ner i mejlet tillsammans med ditt namn. Bara för att visa att ja, men här är jag, då, liksom, det här är en bild på mig. Här är man inte blyg, inte vet. Skulle jag tycka till exempel det vi var inne på, om vi snackar om butiksjobb och sånt. Man ska visa att man är utåtriktad och social och så vidare. Man får inte skänga in bilden direkt i mejlet. Bara för att visa. Och det sticker lite mer ut också än just det. För jag menar CV och personliga brevet. Det gäller att få dem att öppna då. Det är många steg här. Du ska söka ett jobb och sticka och visa upp dig så att de öppnar ditt CV och ditt personliga brev och tycker att det är sin tur intressant, så att de tar dig till en intervju där du visar intressant, så att du sin tur är. Så det är mycket sådana här steg du ska gå vidare. Men så är det. Mm.
titta lite grann. Jag tror det är så. Ungefär så. Ungefär det jag hade funderat på, det jag kommer på nu jag skulle prata om. Om jag inte hade glömt något, jag tror inte det var, eller har glömt något, ni som lyssnar. Det finns även om man fyller i en digital, en digitalt formulär istället för att byta ett formulär. Så får man skriva på frihand också. Vad säger att du ska? Att man skriver på frihand, fri text. Ja. Ansättningssidan. Och det är också ett sätt, jajamens. Ja. Referenser. Mm. Ja. Om vi ja, det är också en sak. Det här med referenser, ja. Man ska det, det här med och hur vi kommer in på det lite grann också. Jag kan ju slå ett slag för det här att det, de brukar säga att det är bra att ha referenser. Och det vanligaste är ju det här vi snackar referenser, det är att du ska ha gammal arbetsgivare eller någonting sånt där. Jag kan också slå ett slag för att referenser kan även vara vi som jobbar här. Jag har varit referenser eller referens till många deltagare. Och av den av liksom eller matchar och det har att göra med att, och det kan låta märkt, ja, men hur ska du kunna vara en referens, därför att du vet ju inte hur bra jag jobbar. Nej, men som vi såg i förmiddags också, vad många det är, annonser, nästan alla, som även trycker på vikten av hur du är som person. Hur bra är du som person i dina egenskaper, social, teamplayer, you name it, va? Alla de där som kör. Och då är det ju så här att jag har sålt in mina deltagare genom att berätta hur bra de fungerar i grupp, i team, socialt och så vidare, va? Och det har varit noga med det också, för de jag varit referenser mot är de jag kan vara referenser åt utan problem. Det vill säga att jag kan berätta för dem att vet du, Elisabeth, hon har varit aktiv och bra i alla på seminarierna. Hon har visat upp en hög social kompetens. Hon är duktig och hör av sig till mig varje gång det händer någonting. Och hon har visat att hon även planerar och så vidare, så det inte blir några hack. Alltså jag kan berätta för en arbetsgivare hur bra du är som person. Och hur bra du fungerar i grupp. Och jag har faktiskt fått ut rätt många faktiskt på jobb efter en sån referenstagning. Så om ni känner en panik över att ni inte har referenser, men fråga era matchar. Kolla med dem. Men kan du ställa upp och vara en referens för mig? Det fungerar. Så var det bara just att du sa den, för den hade glömt bort. Men det är inte en bra grej att ha med sig. Mm. Så, annars hade jag gjort det där, ja, precis. Ja. Bra. Något annat? Det blev så väldigt tyst här nu. Jag brukar... Och tänkte den kanske jag tog allt syre igen. Jag har en liten rolig grej. Ja, vad är det? Eller riktigt rolig faktiskt. Aha. Jag utbildade mig i skolan till svetsare. Och har inte jobbat med det alls. Det har varit biluthyrning och sen lastbilskörkort. Jag har kört lastbil i princip. Och sen när jag blir arbetslös nu i somras. Så, ja, jag har gått arbetslös. Och sen, alltså det här med referens. Jag bara kommer att tänka på det. Alltså sitt egna kontaktnät. Prata med alla. Säg att man är arbetslös.
Alltså det hände en sån fantastisk grej. Jag ringde till en kompis då, som jag inte pratat med på ett år. Och då säger han till mig liksom, ja men du Magnus, alltså du som är så social, borde du jobba som personlig assistent? Nej, säger jag, har ingen utbildning för det. Nej, det behövs ingen utbildning. Alltså det finns hur mycket jobb som helst. Och ja, detta hände ju förra veckan, så att nu väntar kommunen då, ska bara få registerutdraget då. Sen är det klart. Alltså jag har ett jobb nästa vecka. Va, vad kul. Ja, man ser liksom vad... Det hade jag inte i min vildaste fantasi kunnat tänka mig. Och att jag kunde bli utan utbildning. Men jo, det kan man. Ja, du hör. Ja. Ja, alltså... Sen har jag renoverat mitt vardagsrum, lagt nytt golv och sådär. Så ringer en kompis då som har en firma med ett svetsföretag har han. Ja. Och jag tänkte be han göra en ny plåt runt öppna spisen som jag har. Ja. Så säger han då, du, jag söker tigsvetsare. Vet du någon? Jag bara, ja, den utbildningen har jag. Jag har till och med lagt prov i det på skolan. Så jag ska ta måtten och åka ner till honom, så ska jag lägga ett svetsprov där också. Så ja, två jobb kom från ingenstans genom att bara prata med vänner. Ja, riktigt roligt att höra. Riktigt roligt. Tack så mycket för den. Men just den med personlig assistent, alltså 100% säker på att jag har ingen utbildning, det är ingenting jag kan söka. Nej. Det är klart. Och det där också var lätt där att ha förutfattad mening över saker och ting. Håller där nu ett tag, för jag tänkte säga det här att för andra nu. Jag tänkte runda av och jag vill bara nu säga tack så mycket.